Ja, nu ser vi att vi har tagit bort känslan för att det är djur på dem. Ja, ja precis, det är ju bort den. För det är djur, de är ja, det ser ut som vanligt. Ja. Det är min största affär någonsin. Trots att det jag sysslar med idag är stort så kommer det här bli större. Efter att ha gjort stora pengar på att hyra ut asylmottagningar till Migrationsverket vänder nu Bert Karlsson blicken mot nästa steg i flyktingkedjan. För när de asylsökande får uppehållstillstånd är kommunerna numera skyldiga att ta emot dem, men på många håll råder det bostadsbrist. Lösningen på problemet är enligt Bert Karlsson färdigbyggda hus på hjul. Utanför Skara har han byggt upp ett prototypområde som han nu visar upp. Ja, det är ju en av lösningarna. Det här är en snabb lösning om vi får fram tillräckligt många vagnar. Vi försöker ju skynda på i Polen när vi har medverkat till att de kan bygga till en fabrik. Och, vi måste få upp produktionen. Mitt mål är i alla fall att få upp produktionen till 1000 stycken vagnar. Hur ser intresset ut? Ja, det är enormt. Jag har aldrig varit med om liknande. Då är vi på gång här. Ja. Och här är vi nu vid campingen. En av fördelarna med hus på hjul är att de fungerar med tillfälliga bygglov, alltså snabbt kan komma på plats. I Mariestads kommun har man bara lyckats bereda plats åt hälften av de nyanlända man blivit tilldelade. Flyttbara hus kan vara en av lösningarna. Just nu är vi i den akuta situationen där vi dels har flyktingströmmen, vi har dels många unga som flyttar hemifrån och vi har många äldre som måste ha anpassade lägenheter. Så här måste det gå undan för att Sverige ska klara detta. Samtidigt förs det ju fram oroliga synpunkter på att vi håller på att bygga fram ett A och ett B-boende och att segregationen ökar ännu mer med den här typen av snabba, billiga bostäder. Hur ser du på det? Ja, men alternativet är ju inget tak över huvudet. Alternativet blir då att kommunerna får gå tillbaka och hyra flyktingförläggningarna och då har vi inte vunnit någonting. Av de dryga 20 000 med uppehållstillstånd som kommunerna är skyldiga att ta emot i år är det bara drygt hälften som fått en kommunplacering, visar siffror från Migrationsverket. På många håll pågår en febril jakt på bostäder. Bert Karlsson insåg snabbt att här finns goda affärsmöjligheter. Jag analyserar marknaden alltid när jag gör någonting. Jag ser behovet och då var ju det här självskrivet egentligen. Man måste ju anpassa sig. Det är precis det Trump gjorde i USA när han vann. Han såg verkligheten och anpassade den till sin politik. Jag anpassar mig till verkligheten också när det gäller affärer. Jag har gjort hela mitt liv.